It's an early morning and we leave Nordströmsudden. We're going a long way today. We are going all the way to Borgen. It's a really hot day. Here we're doing a bath stop. Det är typ kallt här faktiskt. Kallt här. 20,8 står det. As you could see at the bathtub, the clouds ahead of us was really dark and the weather was shifting a lot the last couple of hours. Big swells and heavy wind. I hope Borgen will protect us. Borgen is a bit far out. Maybe we get swallowed even in this protected harbor. The waves are smaller when we are behind Borgen, but the wind is still hard. Here I'm a bit naive and think I can take care of the dinghy inside. If I have to back out, it can be a problem to have a long line to the dinghy.
Yes, we managed to get the dinghy in without crashing the boat. Now we should get the anchor out as far as possible. We back out against the shallow area and let the anchor down. But not too far. We have to get out tomorrow without hitting the ground. Och sen så tampar fram. Ta spikarna och 15 meters kan du ta. $15 och sen så ta med bergkilarna. De som är flätade. Precis då. Och sen bergkilar. De är där du går upp för att gå på landgången. Tack. Öppna dynan och lådan där. Åka upp lite och så håll till. Får hålla i rätt så hårt. Den tappar först. Ingen stege. Va? Jag hör inte. Men ta den själv. Jag kan kasta den andra om du vill. Here I point out that Lucas should take the port line by himself, because you never know if the people who help you know what they should do with the line. Nej, det är tungt. Lugnt, han kommer. Jag kommer. Du kan lägga den runt kanten på en sten så är det lättare för att hålla den. Bara runt kanten så du får en böj, precis så där. Så bara håller så du håller en bänd på den. Om du orkar hålla i det så vågar jag komma ner.
Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.